Projekt biodiari, det går ut på att vi testar om man kan förgasa biomassa och använda den för att tillverka diari och sen använda diarin i ståltillverkning då för att skapa en lägre CO2-utveckling. Och målet för projektet som var formulerat i Energimyndighetens beslut, om jag tar det kort, så är det dels så vill man ha ett koncept som kan man ersätta åtminstone 1 miljon ton CO2, fossil CO2, och sen så vill man också ha en hållbar tillverkningskedja för 2 miljon tons skalan som kan ta bort 0,45 ton per ton råstål. Det är då målet. Och sen har jag själv ett eget mål, eftersom vi har haft en massa företag som har gjort ett jävla fint jobb där, så tycker jag att de ska ha någonting tillbaka också. Så det tycker jag, det ska man alltid ha, det målet. Sen så om man då tittar på koppling till forskningsområdet, så då börjar jag då med JOSen här, och där är det då en direkt koppling till område nummer 3 som är reducerad användning av fossila bränslen och minskad CO2. En viss mån lite till effektiviseringsområdet där. Och när det gäller agendan så tycker jag att steg 4 resurseffektivitet och steg 5 miljöpåverkan, så att säga, tillsammans möjligen att det svarar mot det. Sen finns det en liten koppling till värdekedjan om när man då gör kvalificerade material, till exempel pulverstål, då är det hållbara, mycket avancerade material som är i värdekedjan, och sen så kan man också erbjuda ett kundvärde, hållbarhet och resurseffektivitet. Hörs det dåligt? Så. Är lagom dåligt nu. Och om man då tittar på angreppssättet och sen börjar med det fysiska angreppssättet här, så är det så att säga att då sätter vi till ett DRI-schakt. Är det den här jag trycker på? Ett DRI-schakt och som producerar DRI som man då kan sätta i verket på ett eller annat sätt, och den använder då gas, och den producerar också en toppgas som man då renar från CO2 och skickar in igen. Och sen så har man en förgasare som producerar syngas och som blandas med den här mixgasen och går in som bränsle i den, eller som reduktionsgas i den där. Och den där förgasaren, den använder sig då av skogsrester som då på ett eller annat sätt kommer dit. Och sen så är ju det här ett branschövergripande projekt här, och vi har ju också gjort då en branschövergripande projektorganisation, så att vi har 3 stycken forskningsinstitut här som tillsammans täcker området, och vi har också en grupp av företag som tillsammans täcker området, och sen så har de också hjälpt till med finansieringen som det syns här. Och då kör vi då i 4 stycken arbetspaket, och arbetspaket 1, det är alltså liksom om vi då behöver 1 miljon ton biomassa på ett ställe, hur i helsike bär vi oss åt för att få dit det, och det är då ett intressant logistiskt problem. Sen arbetspaket 2, det är hur gör vi förgasningen. Arbetspaket 3, det är en metallurgiska försök för att se hur påverkas diarin av de här gaserna och hur påverkas produktkvalitet och sånt. Och sen efteråt så har vi då en systemstudie som använder resultatet från de 3 andra för att titta på hur beter sig hela systemet från skog på rot och fram till färdig produkt. Så det är väl då upplägget. Och då börjar jag med det här arbetspaket 1 som är biomassa från skogen och hur man får fram den. Och det är väl egentligen 2 frågor man ska svara på. Den ena är hur mycket finns det? Och den andra, hur får man den dit? Och om man då börjar väl lite med den här då, och det är alltså att då är det egentligen ett antal delprocesser. För det första ska den skördas, och där har man ju då en sån här lite mer krånglig modellering, för att där går det så här. Så att den stiger dramatiskt när man hämtar ut mycket, så det måste man ju då ta hänsyn till i modelleringen. Och transportkostnaden är lite mer rakt på sak att modellera, den stiger linjärt med avståndet. Sen när man då går fram till den här andra kartan här, så ser vi att där har skogsindustrin samlat ihop med en massa data, och de är då strukturerade på 4 stycken balansområden, kallade geografiska balansområden.
Om man då tittar på de här, att det, vi vill ju köra så att säga simuleringar dels på ett tillverkning i Höganäs och dels på en tillverkning i Luleå. Så att det är de här två, fyra och ett som är intressanta. Och sen så är de ju så pass stora så att transportkostnaden är ju olika från olika delar av det. Så därför har vi delat upp dem i 10 stycken underområden. Och för det norra fallet så har vi också tagit med ett delområde i norra Finland som vi hämtar biomassa från. Så det är den indelningen vi har gjort och så har vi då byggt en modell för det där och den har då vi då använt för att räkna. Den optimerar så att jag räknar fram, det är en Excel-modell som räknar fram det billigaste sättet att hämta biomassan. Och då gör den så här som det syns här, va? Att den börjar naturligtvis med att plocka först från de närmaste områdena. Det är ju transportkostnaden som gör det. Men det är inte hela sanningen. För i och med att kostnaden för att utvärdera går så här så lönar det sig att lämna den dyra slutskvätten och istället gå till nästa område, ta lite transportkostnad och ta de billigare första kvantiteterna där. Och då blir nettot som vi ser här att om vi tar det norra fallet här att den tar i princip allting från de här fyra närmaste områdena. Den tar ungefär 70% från det näst närmaste, alltså det finska området. Och den tar ungefär 20-50% av det som finns tillgängligt där enligt den här skogsindustrins statistik och ingenting därifrån. Så det är då mängdutvärderingen. Och sen så har vi då naturligtvis också räknat ut vad kostar det och så vidare. Och det har vi då använt i och också hur mycket CO2 får man från hanteringen. Så det har vi då med i systemutvärderingen. Om man tittar på pilotförsöken som då gjordes på ETC så räknade vi med att det bästa kanske var en sån här en trained flow, därför att den ger då ett resultat som är nära jämvikt. Och den visar också att det var nära jämvikt, men det som var liten besvikelse var att det var en liten reaktor så att det var mycket temperaturförluster så att jämvikten var förskjuten. Vi var nära den, men den var förskjuten. Så att därför så har man ju då gjort en omräkning. Hur ser gasen ut om man kör i en fullskalereaktor? Så att då har man fått den här sammansättningen och det är den vi då har använt så att säga, i de fortsatta utredningen. Man mätte stoft och sånt också, men det går jag inte in på. Och sen har vi då gjort metallurgiska studier och där är det LKAB och Höganäs som har gjort dem. LKAB tittade i sin potfurnace på hur ser reduktionen ut och vad som händer när man reducerar med den här gasen. Och i princip, jag går inte in på detaljer där heller, men att i princip så visar det sig att om man torkar den här syngasen innan man blandar den med de andra, alltså man får kyla och torka, då får man en gas som verkar fungera okej och ger ett okej reduktionsresultat. Om man struntar i att torka den, då är ju vattenångan också oxiderande och då går reaktionen långsamt så att då går produktionen väldigt dåligt, långsamt. Och det kan man inte, det har man ju inte råd med. Så det är väl resultatet. De fysiska egenskaperna var väl i princip okej däremot. Sen tittar vi på möjligheten att göra nere i Höganäs också. Och då har man då två alternativ. Det ena var att titta på möjligheten och använda det direkt så att säga, genom att glödga och mala till pulver. Och där gjorde LKAB provmaterial i sina ugnar. Det var väldigt mycket för att det var små mängder åt gången man fick göra och det behövdes ganska mycket. Och det var högt krav på dem. Och sen så har Höganäs i sin pilotanläggning gjort glödgning och sen så malt. Och när man då tittar på de här färdiga pulvret man fick ut så visade det sig att det gick då att göra så att det fick rätt sammansättning. Däremot så är det fortfarande arbete att göra innan man har hunnit riktigt perfekt fram i egenskaperna, de fysikaliska egenskaperna. Så där är det inte riktigt färdigt egentligen. Fast det här projektet är färdigt. Och sen på den andra omsmältning, alltså att man sätter en ljusbågsugn, smälter ner det och gör pulver av smältan. Det är ju då lite mer rakt på sak, men att man räknar på det så visar det sig att om man ersatte den HBI man nu använder med biodiari så skulle man spara ungefär 20% av CO2 och upp till 60% av 20% av energin och 60% av CO2. Oj, nu vart det för långt. Nej, jo. Nu. Jo. Sen så den fjärde delen då är det systemanalysen. I princip kan jag säga att de andra två, tre körde samtidigt så att säga. Och sen så är det en systemanalys efteråt som räknar så att säga på hela systemet då. Och här är då det gjordes på en sån här
Remind som är en standardmodell som EFOS använder. Vi gjorde, det var på det, de som gjorde det huvudjobbet på den delen. Och den här visar då skärmbilden på den där modellen. Och jag kommer inte att gå mer in, men vi kan se att de här enheterna som finns i systemet, de finns med där. Va? Både för Höganäsfallet och Luleåfallet. Och, nej, så då går jag på resultatet och tittar på det här resultatet så är det är två diagram här. Det vänstra det visar hur CO2 påverkas. Och där kan man ju se att CO2-mängden minskar ganska drastiskt när man sätter in den här. Och det är ju fossil CO2 jag räknar med så att säga. När vi sätter in den här biodiarin på masugnen. Och då har man då satt in 500 kilo per ton. Och det är då helt enkelt att det är kolet, det är koksande kol och injektionskol som försvinner och det är det som gör det. Sen när man tittar på kostnaden så är det som det är med nästan alla sådana här förnybara, att fossilt faktiskt är lite billigare. Så att här ser vi ju att kostnaden faktiskt stiger här. Och vi ser kostnaden så att säga, för kol går naturligtvis ner eftersom det är mindre kol som går åt. Men däremot så är det så kostar biomassan pengar och det är ju transporter och allting. Och sen så är det också en ökad kostnad för elektricitet och den kommer från lite olika håll. Dels så är det så att i referensfallet så har man ju tillverkat och sålt elektricitet från masugnsgasen och tar man bort kol så blir det mindre masugnsgas så den försvinner. Men sen så blir det också mer elektricitet som går åt. Bland annat så ska man ju ha syrgas i förgasaren och sen så är det också CO2-avskiljningen som i det här fallet kostar elektricitet man har räknat med VPS. Så. Nej, så. Och om man då ska se här så det som är intressant är det är liksom är det bra att ta bort att är det bra att använda biomassan till det här eller ska man använda någon annanstans och ska man då jämföra med andra sätt att använda biomassan så är det väl då kanske just så att säga utbytet hur mycket CO2 får vi för varje biomassenhet och här är det då räknat det är alltså då i ton CO2 borttaget per megawattimme biomassa. Och vi ser att man ser ju här att dels så ser man ju att den blir egentligen lite sämre när man sätter väldigt mycket, det har lite olika skäl, men att man ser också hur det är och sen så har jag som jämförelse satt in det som man, de som jobbar med att göra biobränsle eller bilbränsle för bilar har räknat med och det är väl då så att säga att den kanske är lite, men det visar väl att den i alla fall är likvärdig tycker jag. Och den andra frågan är ju då så att säga, vad kostar det att ta bort ett ton CO2? Och det är då inte gratis. Utan det kostar och den kostnaden det är ju liksom det som kan vara det svåraste om man vill införa det. Vi ser ju här att man ser dels så ser man ju att den ökar med den här mängden har berört lite annat hur ser gasbalanserna ut och så vidare. Så att en variant är ju också att om man har den här så kanske det är bättre att dela upp. Om vi har tre masugnar på SSAB så kanske man bara tar en tredjedel på var och en av dem. Då hamnar man här nere istället. Så att det är så att säga en lösning på det. Sen så har vi också sagt här att det är faktiskt så att vi har att nuläget nu är att fossilt bränsle är väldigt billigt. Och därför av den anledningen så gjorde vi en liten enkel känslighetsanalys. Vi sa vad händer om man har dubbla kolpriset och då hamnar man här och då blir det ju så att säga, en helt annan kostnadsbild. Så jag går inte in mer i detaljer där. Jag tänkte ta en kommentar till här och det är liksom att vi har ju ett annat olika sätt att använda biomassa för att plocka bort CO2 och hur förhåller de sig till varandra och hur förhåller de sig till processen. Tittar man då på den här biodiari här så har den ju ett antal begränsningar på hur mycket man kan stoppa in. Det är dels hur mycket koks kan man plocka bort och det är också hur mycket diari tål masugnen. Och om vi istället tänker oss att man skulle göra biokol och injicera, då är begränsningen är ju egentligen hur mycket kol injicerar vi från början, för det är det man ersätter. Så man ser att de konkurrerar inte med varandra. Man kan också tänka sig att man sätter här biomassa här i koksverket och det är också så att de konkurrerar inte med varandra. Det som de tog upp lite tidigare här idag om någon sån här andra
briketter, det vet jag inte, det var inte med här. Så i princip så är det liksom att alla de här olika metoderna, de konkurrerar om samma biomassa, men de konkurrerar inte om processutrymmet. Det är liksom en, tycker jag, en väldigt viktig slutsats. Och sen så är det bara då fortsättningen som jag tänkte ta kort här. Dels är det så att vi har sträckorna försvunnit till vänster, men flera förnybara idéer konkurrerar om samma biomassa, men de studeras separat. Och ett projekt för, vi har sökt ett projekt för att modellera försörjning, så att säga, av egentligen alla de här konsumenterna, bilbränsle och kraftverk och stålverk hos Energimyndigheten. Och det skulle då jobba en sån här, med en sån här metod som vi kallar för Remind, det är färdigt. Och sen så fungerar ju bio där i tekniskt så vi inte kan bedöma, men den är då inte lika billig som fossilt. Även om man då kan behöva statligt stöd, så är en viktig effekt är ju att vi ska sänka våra egna kostnader också. Där en kan ju vara att man kan kanske använda bio där i med lägre metallisering och kolhalt. Då plockar det bort en del av kostnaderna för tillverkningen av den. Och sen så billigare CO2-skiljning. Vi håller till exempel själva på med något som vi kallar för joniska vätskor, som kan ta bort CO2 troligen betydligt billigare på grund av den konsistens de har. Och så att det är också en sån här sak som jag tycker är viktig. Nej, den ska jag trycka på. Och sen också skogsindustrin berättade att, menade att om det är så att man ska börja plocka ut såna här stora mängder av de här som man nu lämnar i skogen, så kommer ju det att leda till en utveckling av metoderna för transport och skörd. Så att kostnaden för biomassa kommer antagligen att bli billigare om man använder så här stora mängder. Och arbete med det är ju också högprioriterat då. Och om det är så att man vill göra ett fortsättningsprojekt, så tror jag att man skulle, det ska man göra en större skala. Och någon gång så har det pratats om att man vill bygga någonstans i Europa någon sån här derivschakt i pilotskala. Och om man gör det, så tycker jag att då kan det vara intressant att också sätta en förgasare till det. Och då måste man också se till så att vi inte råkar ut för samma sak som vi gjorde då, att den har för stora värmeförluster. Och sen processintegration kanske behöver bättre användarvändighet. Och sen den sista här, liksom, att vi måste hitta rätt offentliga styrmedel. De ska gynna biomassa, men de ska inte tvinga industrin att flytta utomlands. Och sen är det då det vanliga att vi tackar Energimyndigheten och parterna som allesammans har hjälpt till att finansiera projektet. Och det var vad jag tänkte säga. Tack så mycket, Karl-Erik. Ja, som vanligt är det någon som... Jag funderade på när du tittade på ekonomin och två gånger kolpriset, så blir det plötsligt ekonomi. Men är det ett konstant biomassapris då? Ja, just det. Jag har bara ändrat kolpriset. Ja. Alltså att det var ju mera bara, det är mera som ett räkneexempel som, för att visa att, att situationen kan påverka det. Jag tror att det är så att du ska inte börja bygga bara för att du har sett den bilden, om jag uttrycker det så. Nästa fundering är att plocka ut det här materialet ur skogen. Det är ju, som du sa, material som vi de facto lämnar idag i viss utsträckning. Jo, åtminstone i övre Norrland är det ju det, därför att det är ju så långt. Det är ju långt bort, så det lönar sig inte att ta det till användare i Norrbotten i alla fall. Men har inte det också en bio, alltså det har också en funktion i cirkulationen i skogssystemet? Jo. Tittar man på utarmningen ur skogsnäringen, eller det ligger någon annanstans? Jag har inte gått på djupet i det, utan jag har tagit de utredningar som skogsindustrin förut har sagt. Hur mycket, det är en studie som gjordes om hur mycket extra biobränsle skulle man kunna ta ut. Och då det förutsätter naturligtvis att den är rätt. Men jag kommer ihåg att det ligger en del i det där. För jag tänkte, det första som hände när vi på universitetet hade publicerat att vi hade gjort det, där var en dam från Piteå som ringde mig, och hon var exängslig för det. Hon tyckte liksom att man bara plockar bort dem där. Hur händer det med skogen? Och hon tyckte att man skulle förstöra skogen om man plockar bort allting. Och det ligger ju faktiskt en del. Hon har ju rätt på sitt sätt. Och det är ju också en sån här sak som man kanske måste utvärdera ytterligare. Men jag har inte haft möjlighet att i det här projektet göra om den utredning man har gjort. Men jag tror att det är faktiskt en väldigt viktig synpunkt. Vi ska inte bara ta för givet att det där är rätt, om man håller på många gånger och tittar på. Det har ju sett några sådana här LCA-analyser som man har gjort också på det här, hur det ser ut och hur man påverkar, så att säga, den här kolbildningen i marken och sånt. Så att det är inte bara att börja bygga i alla fall.
Tack för väldigt intressant presentation här. Jag bara fråga hur snabb är återväxttakten på biobränsle i de där regionerna? Går det att plocka ut så där mycket under en lång tid eller hur? Ja. Jag har ju sett några såna här just såna här LCA-analyser av det där som jag då inte har inkluderat i den här för att jag inte det har fört utanför, men det de många gånger visar på det är väl att jag ska säga att om man tittar på om det är också det att det är flera områden där man hugger ner efter varandra så att säga, så det är inte samma område du hugger till nästa gång, men normalt brukar det väl vara så att man låter det vara en 100 år ungefär innan man hugger igen på samma ställe. Och om man då tittar på de här, jag har sett någon sån här LCA-analys, och om den då tittar på hur den där kolmängden som är bunden i marken är, så ser det ut som den går ner så här väldigt häftigt och sen så kommer den igen och sen så är det kanske efter ungefär 3 generationer eller något sånt där så har den kommit tillbaka till den ursprungliga nivån. Så att det är ju lite grann så att det är inte så enkelt som det ser ut om man uttrycker det så, utan att det är egentligen då en sån här liten långtidseffekt som jag tror att faktiskt att det är väldigt viktigt att utveckla. Tack. Någon sista fråga? Nej. Tack så mycket. Mm.